Dags för årets stora turnéspel. Vi har en stor och viktig match idag. Den som vinner blir kungens personliga riddare och får därmed gifta sig med hennes dotter, prinsessa Olivia. Den som vinner har visat sin styrka och tapperhet. Nu kan turnéspelet börja. Jag presenterar i rörsköld Sven Eriksson. Och i lilla sjö så har vi Jonathan E. Nu kan turnéspelet börja. Och Sven Erik vinner. Han får därmed gifta sig med Olivia. Första taget var Olivia missnöjd med Sven Erik. Men efter ett tag så vänjde hon sig. Och så levde de alla lyckliga.